Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Skulle jag börja? Det är inte klart det. Vi får se vad som... Ja, då är det förhör med målsäganden Roger Karlsson. Och varsågod åklagaren att ställa frågor. Ja, du hör mig? Ja, jag hör dig nu. Vad var? 17 augusti, kan du berätta... Du fick ju ett samtal på telefonen om jag förstått det hela rätt. Ja, det stämmer. Kan du berätta lite kort? Du behöver inte gå in i jättedetaljer kring vad som sades. Men kan du berätta lite kort vad som hände under det samtalet? Ja, det var en kvinna som ringde och uppgav sig heta Vanja Lundgren. Och hon aviserade att jag skulle vara beredd att ta emot en leverans dagen efter. En ganska stor leverans, sa hon, så att jag skulle vara förberedd. Men jag sa att jag har inga saker på gång. Och då gick hon vidare med att det kommer att resultera då i alla fall i en utredning för att se så att inte Postnord blir sittande kvar med någon outredd sak. Och då ville hon veta vilken bank jag har. Jag sa det är SE-banken. Och då kopplade hon mig vidare dit till deras, som hon kallade, säkerhetsavdelning. Och där fanns en kvinna, det svarade en kvinna som sa sig heta Anita Kvist. Och hon började genast att titta vad hon skulle kunna ta tag i. Så hon ville få mig att tala om vad har jag för olika kort hos banken eller på andra sådana här kreditkortkedjor. Och det gjorde jag. Och hon insisterade också på att... Hon ville ha kortnumren, giltighetstiderna, CV-koden och även inloggningskoden. Och i och med att jag upplevde ju det här då som att då är det en bankkontakt jag har i alla fall. Då var det inte så där hemskt motbjudande att börja på lämna de där uppgifterna. Mm. Och allt eftersom hon gick igenom så hittade hon flera belopp som hon påstod att det var oegentligheter som hon skulle hjälpa till att lösa. Mm, och för att utföra det så skulle hon göra så att jag skulle vara tvungen att överlåta de här felaktiga då skulderna till henne för att hon skulle kunna bearbeta det där. Och det skulle ske genom att hon läste upp olika belopp. Jag tror det var vid 4 eller 5 tillfällen. 5 tillfällen kände jag mig trygg med nu att det var. Och då förde hon över de beloppen till mig och så skulle jag kvittera dem med min mobila bank-ID. Okay. Och det gjordes på det viset och samtidigt sen då när det var klart då sa hon att vi kommer nu från banken att ta hand om 5 av dina kort. Och det var 2 kort på SE-banken, det var ett betalkort och ett kreditkort. Sen var det Coop, matkonto, ICA Maxi, matkonto plus ett kreditkort från Resursbank som var utställt för den här kedjan NetOnNet. Och i alla de här fallen så hade de ju då tillgång till koderna och inloggningskoden och CV och alltihop. Plus var det några kort som de inte begärde att få. Och det var då ett personkort. Och det var ett annat kort också på Resursbank. Som inte var NetOnNet utan så var här Goldcard. Okay. Och i samtliga de där fallen då, där de hade tillgång till koderna, kanske utan att ha korterna, så hade de ju försökt att få ut
Utöver det som jag drabbades av nu så var det ytterligare cirka 65 000 just emot den här resursbank. Men då hade, där hade jag varit ute för att spärra det här, och det kanske jag skulle ha sagt först. Att de hade ju också talat om att det skulle komma två män och hämta upp de här korterna. Och jag skulle hålla mig hemma hela tiden och jag skulle ligga kvar i telefonsamtalet med den där kvinnan tills de hade dykt upp. Och jag tänkte, det är inte så lätt ibland att hitta i de här bostadsområdena. Så att jag gick ut och kikade och jag såg ingen som kom med någon bil eller någonting. Och så var det två stycken barn som höll på och lekte lite grann nere på en av gångvägarna där. Så jag gick lite närmare dem nere mot brevlådan. Men just i det ögonblicket då dyker det upp en man. Och det är ju den man som visste vem jag var och som jag vet nu vem det är. Efter att ha sett alla det här med namnen och det va, som polisutredningarna har tagit fram. Och så for, han kom då lite dold fram runt hörnet på en garagelänga som ligger där. Och så fort han fick syn på mig att jag var ute, då satte han på sig munskyddet för att dölja. Och det hade ju kvinnan sagt att de kommer att ha munskydd på grund av kvarstående covid-smitta i samhället och så va. Så att han kom fram till mig då för att ta emot de där korterna som jag hade anmodats att samla ihop i ett kuvert. De överlämnade jag. Sen gick jag efter honom och sa, jag vill kolla nu att du borde klippa de här korterna innan du försvinner. Nej, det skulle han inte göra, för det där sköter man på banken sen när han kommer in med korterna. Och jag hade gått efter lite för jag tänkte, kanske man kan se någonting mer bakom hörnet på den där garagelängan. En bil eller någonting. Men då blev jag liksom avvisad att gå tillbaks till din bostad. Du behöver inte följa med här. Vi fixar det här med korterna. Och då gick jag tillbaks. Så jag har inte sett den här vita bilen. Jag tror inte jag har sett heller Castriotto. Utan det är väl bara Bertil, vad heter han? Carl. Danielsson. Carl Mikaelsson. Ja. Men hur var den här personen klädd då som kom fram till dig? Mikael, ja. Hur var personen klädd? Förlåt? Hur var personen klädd som kom fram till dig? Ja, han var propert klädd, prydligt klädd. Jag beskrev honom när jag pratade med polisen under polisutredningen som att han var något kortare än jag. Jag är 1,88 så jag sa han är väl ungefär 1,80. Han var fint klädd, han hade faktiskt en fin frisyr, mörkhårig. Han, jag vågar inte säga om det var en kostym, en mörk kostym, eller om det var en mörk kavaj och mörka byxor. Vad jag kunde beskriva mer var att jag upplevde att han hade ett väldigt runt ansikte. Som ett försök att kunna identifiera. Precis, och minns du något mer han sa än det du redan har sagt att han sa? Nej, det gör jag inte. Jag invänder lite emot vad som sades här. Att jag skulle ha pratat om någon bankaffär eller någonting bankärenden med honom. Jag gick ju efter bara för att tjata på honom att se till att klippa korterna. Det var ju det samtal vi hade, ingenting annat. Och han svarade ju inte på det mer än att han sen visade mig hem igen. Ja, men du sa något om att han sa något om att han skulle... När du sa att han skulle klippa korten så sa han någonting tillbaka. Ja, han sa att det gör vi på banken. Men när vi har tagit in korten till banken så ordnar vi det. Ja, så. Okej, okay. Och var du, hade du fortfarande kvinnan i luren då? Eller? Förlåt? Hade du fortfarande kvinnan i luren när du träffade på mannen? Ja, visst, det har jag. Mm. När slutade det samtalet då? Ja, det slutade när jag hade bekräftat att nu kommer den här mannen och ska hämta korterna. Så att jag uppfattade ju nu i efterhand naturligtvis som att det där var väl ett sätt då att hålla mig borta från telefonmöjligheterna att ändra min inställning och kanske larma eller göra någonting vad som helst. Men det är ju spekulation. Mm. Men jag hölls kvar i telefonen. Var kvar här nu tills du vet att de kommer. Och
då ser vi ju att det togs ut 10 000 i en bankomat då samma kväll. Och redan vid drygt en timme innan det då så finns det ett köp på CD-ON i namnet Simon Nordin. Är det något namn du känner igen? Nej. Nej, okej. Okay. Och det kostade 19 000 ungefär då. Har du inte fått tillbaka några pengar från din bank? Nej, ingenting. Och inte heller ifrån det här kreditkortsföretaget, Resursbank, med CD, vad heter det, Net och Net-kedjan. Inte ett öre. Nej. Det här kortet, det hade ju, det som var Net och Net, det hade ju avvisats. Mm. Jag vet inte, jag tog med mig faktiskt därför att jag sa ju att det var cirka 65 000 kronor till, men som hade avvisats av Resursbank, både på det där Net och Net-kortet och på mitt andra Goldcard. Okej, okay. Ja, jag förstår. Jag har inga fler frågor, tack. Nej, nu tar du Haffo. Ja, tack. Fråga, jag tänker att du inledningsvis bara kan få kort berätta lite hur har den här händelsen... Pratar med mig nu? Ja. Ja, det är svårt när man inte hör riktigt bra. Du får säga till om du inte hör. Ja. Men jag tänker att du inledningsvis bara kort kan få berätta lite hur den här händelsen har påverkat dig. Hur mådde du? Hur kändes det efterhand när det här hände? Ja, när man väl börjar på att inse att man är lurad, då känns det ju naturligtvis hemskt. Ja. Och i synnerhet då de här fem tillfällena när man hade dubbat mig till att gå ut och kvittera med mitt bank-ID. För då visste jag ju inte vart det skulle stanna. Det var ju helt öppet kan man säga. Jag förstår. Men först försökte jag han hade lämnat mig, så försökte jag ju, jag tog mig samman efter kanske en knapp halvtimme och så tänkte jag, jag ringer till SE-banken. Det var kö i telefon där så att jag kom inte fram. Då tog jag istället och började agera för att spärra mina kort, de som jag hade lämnat uppgifter om. Mm. Och då la jag in spärrar och jag såg till att jag kunde byta påloggningskoder också och så vidare för att säkra mig så gott det gick. Och det lyckades ju uppenbarligen när det gäller de här resursbankaffärerna. Men däremot det första då, kreditkortet från SE-banken där man direkt säkerligen drog iväg upp till bankomaten i Trångsund och lyckades få ut 10 000. Det hade ju inte jag spärrat, för jag kom inte fram till SE-banken så jag klarade inte av det. Och det här andra sen med Peugeot-kortet, jag tror nog att jag tog först hand om de här resursbankkorten, men Peugeot-kortet blev sist. Mm. Och det gjorde ju att det blev extra tidutrymme för dem som ville nu bluffa mig. Och när jag så småningom ringde och pratade med kundtjänst på Peugeot-kortet, så visade sig att det hade redan gjorts en dragning på just de här 19 418 kronorna. Och då tittade jag på deras transaktionslista via datorn. Och då framgick det att den var bokad som preliminär. Och då sa jag åt den kvinnan som jag pratade med där på deras kundtjänst att kan man då inte direkt spärra den där utbetalningen och se till att den inte finns längre? Nej, det kunde man inte göra för att det var redan utanordnat, sa man. Och jag fick ju veta sen då att det där är ju en rutin de har, att man bokar preliminärt tills man sen för in det i sin definitiva bokföring. Så att fanns ingen chans. Men nu när du ändå är inne på det, Roger, så om jag har förstått det korrekt, så då har det alltså gjorts ett uttag med ett belopp på 10 000 kronor. Ja. Och sen så har det gjorts ett köp då, separat köp till ett värde på 19 418 kronor. Ja. Ja. Och inget av de här beloppen har återbetalats tillbaka till dig än. Nej, det är riktigt. Och de kommer heller inte att återbetalas till dig.
Förlåt? Och de kommer heller inte att återbetala. Nej, det tror jag inte. För att de har ju varit benfasta på att det här blir inte. Utan vill du överklaga får du göra det till Allmänna reklamationsnämnden och det vanliga. Jag förstår. Och det är ju därför att, ja. Jag förstår. Ja, men då har inte jag några fler frågor. Tack. Ja. Har advokat Österberg någon fråga? Någon enstaka fråga? Hej, Niklas heter jag. Utifrån din berättelse nu också, vad som sagt tidigare här, det stämmer att du hade någon kortare kommunikation med Carl här? Ja, alltså jag insisterade ju på att han borde se till att klippa korten nu innan han försvann, så att jag skulle ha sett att det skedde. Och han menade att han skulle till banken? Det skulle till banken, ja. Det skulle man lösa där. Tack. Inga fler frågor. Är det med advokat Dahlman någon fråga? Inga frågor, tack. Nej, tack. Frågor till slut. Ja, då är det förhör med Eva-Stina Svärd. Varsågod, åklagaren, och fråga. Ja, det är ungefär samma med dig. Då kan du berätta lite om samtalet du fick, för det var väl så det började? Ja, det var så det började. Och klockan var vid 17.30 och jag har två plan på mitt hus och jag var där uppe och där har jag också en fast telefon. Och där ser jag inte vem som ringer. Men för det brukar jag vara lite försiktig med, att ta emot samtal som jag inte känner igen. Men då sa den här personen som ringde att han var från Nordea och att jag skulle ha ett paket och vänta om några dagar. Var det Nordea han sa? Ja, nej, förlåt, Postnord förstås. och då sa jag har inte beställt något paket, sa jag, så att jag vill inte ha något. Och då sa han att det skulle skickas tillbaka, men då måste man göra upp om ekonomin och han skulle skicka över samtalet till Klarna. Och då så frågade jag vad han hette på Postnord och då hette han David Ek, var det? Daniel Ek, jag kommer inte ihåg. Daniel Ek tror jag. Och sen fick jag ett referensnummer till Klarna. Och så pratade jag med Klarna ett tag och det var ju inte mycket den personen kunde göra, så att han undrade vad jag hade för banker och jag sa att jag har Handelsbanken och Nordea. Det var de jag nämnde i alla fall. Då blev jag kopplad till Handelsbanken och så frågade jag den här på Klarna innan jag släppte honom vad de hade för telefonnummer och om jag kunde nå honom, och då var det Tony Björk tror han hette. Och då talade han om ett telefonnummer som sen visade sig gick till Klarna, så att, det var väl rätt så långt. Och sen blev jag kopplad till Handelsbanken. Och där har jag bara mitt bolån, men han ville att jag skulle gå in med sån här dosa och ha kontrollnummer och så vidare. Men jag hade inte det i huvudet och det är så ofta jag är inne där. Så att då släppte han det och så sa han, vad har du för kort på Nordea eller vad har du för kontakter på Nordea? Ja, då har jag två kort, ett som är huvudkort och ett så kallat guldkort som jag använder när jag handlar. Då ska vi se. Och då frågade han vad jag hade för kod. Vad heter det? PIN-kodsiffror. På korten, så då sa jag det. Och sen sa han att han ville att jag skulle lägga korten i ett kuvert. För jag hade väl kuvert hemma, det frågade han flera gånger. Jo, jag hade kuvert. Och sen att jag skulle klippa isär korten. Och jag sprang där upp och ner i trappan och så bröt samtalet. Men han kom igen. Och sen när jag hade klippt färdigt och lagt det där i ett kuvert så skulle jag lägga ut det i brevlådan.
Och det gjorde jag också, och då var klockan, jag tror vi hade hållit på en halvtimme och pratade till och från. Då sa han att vi kommer om en halvtimme och hämtar korten i lådan. Ja, och då gick jag ut och la kuvertet, och sen så har jag en granne som är dement, och hon har en del folk inne hos sig som inte finns där. Men jag sa jag kommer in och så får vi se hur det har. Då tänkte jag skulle hinna det innan jag kollade vem det var som hämtade kuvertet. Men personen var snabb, så att när jag gick tillbaka så var brevlådan tom. Okej. Och du har nämnt några namn här då som den här personen eller personerna kallade sig. Mm. Och du sa Daniel Ek, du var inte säker på namn. Jag tror att han hette så. Jag har ju det uppskrivet, men jag kommer inte ihåg det nu. Nej. Det finns ett förhör med dig som är hållet den 7 september, ungefär en vecka efter händelsen. Mm. Där du säger ett annat namn än det du säger nu då, så jag tänkte läsa upp det. För det är på sidan 138. Sidan? 138. Jag ska läsa vad det står. Så det är ingen stor skillnad på det du sa. Du sa Daniel Ek, men i ditt förhör så står det att han sa David Ek. Mm. Det står så i alla fall där på sidan 138. Mannen som ringde hade inte presenterat sig, men uppgav sig heta David Ek när Eva-Stina frågade. Minns du om du fick någon kod vid något tillfälle, och i så fall vad den koden var för någon kod? Kod till vad då? Ja, jag vet inte. Fick du någon kod? Eller något? Referensnummer. Fick jag både utav den på Postnord och den på Klarna. Kommer du ihåg det referensnumret? Mm. Kommer du ihåg referensnumret? Nej, det gör jag inte. Nej. Har du skrivit upp det? Eller? Ja, jag har skrivit upp det. Hade du den anteckningen framför dig när du blev förhörd per telefon? Ja, de tittade jag i då. Och det finns ju ett förhör med dig som sagt per telefon då den 7 september, samma sida. Och då står det där näst sista stycket att du fick ett referensnummer G44289322. Står det där. Ja, har du läst det från din lapp då eller? Ja, men alltså jag skrev hela tiden när jag pratade med personerna, så att jag har antecknat allting. Mm. Men sen kan man inte komma ihåg allting. Och vem var det mer du pratade med som kallade sig för något namn? Det var David Ek och det var... Torgny Björk eller Tony Björk. Tony Björk. Och sen var det någon till? Det var ju Lennart Andersson, det har jag inte sagt. Men det var Handelsbanken. Lennart Andersson. Mm. Handelsbanken, precis. Och du pratade med Postnord och du pratade med Handelsbanken och du pratade med något mer eller? Klarna. Du pratade med tre olika personer eller? Ja, det vet jag inte, men det var tre olika samtal i alla fall. Påstås det vara tre olika. Mm. Okej, och var det män då du pratade med eller? Ja. Ja, okej. Mm. De här, hur många kort var det du la i det här kuvertet då? Jag la mina Nordea-kort i kuvertet. Var det mer än ett? Ja, det var två. Två stycken. Och var de hela när du la dem i kuvertet eller? Nej, jag hade klippt sönder dem. Mm. Men jag hade inte klippt i chippet, vilket jag har förstått att man ska göra numera. Mm. Om det blir någon mer gång hoppas jag att det inte blir. Och det kortet som jag har visat då, som man hittade i en brunn, känner du igen det eller? Ja. Mm. Okej. Och du såg aldrig någon person som hämtade dina kort? Nej. Man snabb som en vessla. Mm. Precis. Och de här pinkoderna, du kanske sa det, sa du dem per telefon eller skrev du dem på någon lapp? Nej, jag sa dem per telefon. Ja, okej. Okay. Och det är så här fyrsiffriga koder då? Mm. Fyra siffror. Mm. Precis. Ja, tack. Nu tar du telefon. Tack. Jag tänker att jag tycker också till dig inledningsvis kort att du får möjlighet att berätta lite hur den här situationen faktiskt har påverkat dig och hur det har känts i efterhand när det här hände. Kan du berätta det? Ja, det är klart att man blir frustrerad, förbannad och arg på sig själv. Mm. Att man kan gå på sånt här. Men det är ju bara att konstatera att det är lätt, och man blir också väldigt misstänksam tycker jag nu när jag går ute och tittar i bankomatuttag och vad är det för folk som står där och ja. Vad är det för bilar som åker runt, och man blir misstänksam.
För den här aktuella dagen vi pratar om, det är ju den 28 augusti. Mm. Och då blev du av med totalt 30 000 kronor. Stämmer det? 30 300. Ja. Ja. Och de här pengarna fanns alltså på ditt bankkonto hos Nordea. Mm. Mm. Och den 21 september så genomfördes det en utbetalning till dig från Nordea Bank. Mm. Det var en utbetalning på 15 300. Kan du berätta lite närmare om den utbetalningen? Ja, det är ju ett extra kort som man har och vid varje uttag så tar ju banken 100 kronor. Och i samband med den här utbetalningen den 21 så fick du alltså ut 15 300. Ja, och då hade jag skrivit till kundombudsmannen eller vad han heter, på Nordea. Mm. Och då har vi alltså resterande belopp på 15 000. Och de har du ännu inte fått kompenserat, är det rätt uppfattat? Nej, 3 000 har jag fått utav dem. 3 000 kronor har du fått utav dem. Mm. Så då är det alltså 12 000 kronor kvar som du inte har fått återbetalt. Ja. Har du fått någon information närmare om de här 12 000 kronorna? Nej. Du har inte fått någon information om att du kommer få dem tillbaka? Nej, det tror jag inte att jag kommer få. Nej. Nej, tack. Då har inte jag några fler frågor. Advokat Österberg, en fråga. Nej, tack. Inga frågor. Advokat Dahlman. Ingen fråga, tack. Tack för slut. Crimecrime.se. Ja, då är det förhör med Marianne Eriksson. Varsågod, åklagaren och frågan. Ja, 1 september. Du hör mig? Ja. Du får gärna också berätta lite kort om det här samtalet du fick och vad det var för någon person och vad som sades under samtalet som du minns idag. Ja, jag blev den första i 9:e fredagen, alltså omkring på eftermiddagen, omkring klockan 15, om det var före eller efter minns jag inte. Uppringd av en person som presenterade sig som David Ek från Postnord. Och han påstod att jag fått ett paket från Net-on-Net. Men det var någonting som inte stämde med det här paketet. För paketet skulle inte utlämnas på min bostadsadress utan i Täby. Och jag bor ju i Nacka i Älta. Och han sa att jag nog var utsatt för ett bedrägeri. Det var en mycket trevlig man som jag pratade med. Han talade perfekt svenska och var väldigt förtroendeingivande. Och han påstod att det var mycket bedrägerier i omlopp och många som blev av med pengar. Och därför hade Postnord ett samarbete med Nordea om bedrägerier. Och han sa att han skulle hjälpa mig att anmäla brottet till polisen. Så han återkom i luren med ett ärendenummer som var G44289322. Sen sa han att jag måste anmäla till Nordea. Och då berättade han om det här samarbetet med säkerhetstjänsten. Och han kopplade över mig så jag hann inte ens protestera. Att jag kan väl ringa själv. Utan ja, det är långa väntetider på Nordea, sa han. Och det är det faktiskt. Så det tyckte jag var bra att han hjälpte mig. Och det gick fort det där att komma till Nordea. Och då var det en annan man jag pratade med, han sa på Nordeas säkerhetstjänst och han skulle ta hand om mitt ärende. Och så, han hade mitt personnummer och de första 4 siffrorna på mitt Nordea-kort och frågade om det stämde och det gjorde det. Han hade bett mig ta fram Nordea-kortet och det gjorde jag. Och ja, han frågade ju om kortnumret då, och de första 4 siffrorna då stämde. Så jag trodde jag säkert var på Nordeas säkerhetstjänst. Men jag var så stressad så jag minns inte riktigt. Jag tror att jag gav honom koden fast jag inte riktigt minns den. Men jag tror jag lämnade ut den muntligt alltså. Mm. Och sen bad han mig ta
fram kortet och klippa itu det. Men jag skulle klippa på mitten. Och det gjorde jag. Och sen skulle jag ha ett kuvert och ta fram det och lägga kortet i och skriva Nordea på. Och sen skulle en man från Nordeas säkerhetstjänst komma och hämta upp det. Och jag skulle lägga kortet utanför dörren under mattan, sa han. Men jag sa, det kan jag ju inte göra, det finns ingen matta. Nej, men jag har en tidningskorg så där skulle jag lägga det. Och jag protesterade, jag sa, men han måste ju kunna ringa på och visa sig. Nej, de hade så bråttom och så mycket att göra på säkerhetstjänsten. Så han var lite uppfordrande där, så jag blev lite ängslig och tänkte, ja, jag får göra som han säger så jag får hjälp här. Och han framhöll att det var viktigt att jag gjorde så jag fick en snabb behandling. Men jag protesterade några gånger med att lägga det utanför dörren. Men jag gjorde det. Mm. Och han höll mig kvar och så han frågade om vad jag hade för olika kort. Men jag har bara Nordea debit, sa jag. Sen har jag ett ICA-kort och ett Konsumkort. Men det är inte mycket pengar på dem. Och det var det inte. Och ja, han skulle virusskanna kortet och jag fick inte. Sen frågade han om jag brukar ringa. Ringa mina barn. Ekonomin sköter jag själv, sa jag faktiskt. Och sen när jag brukar ringa min syster, och det gick ju bra, det fick jag göra. Men sen bad han mig vara kvar längre i telefonen för han skannade kortet mot virus och det var inte klart. Så jag fick inte lägga på luren. Och, men sen jag tänkte jag skulle titta om det kom någon och hämta kortet när det låg där i tidningskorgen. Men jag har ett öga på dörren, men jag tittade väl inte hela tiden och rätt vad det var så var kortet borta. Så jag har inte sett någon person. Och sen bad han mig vänta i telefonen i alla fall. Och sen sa han att de skulle avsluta ärendet på måndag klockan 12. Han skulle återkomma och ringa mig då. Och han bad mig att inte gå in på datorn före måndagen. För då kunde jag störa processen. Och inte ringa barnen in heller. Men när jag la på luren då började jag inse att det här stämde inte. Så jag blev alldeles skakig. Och försökte ringa min son men jag fick inte tag i honom. Och så ringde jag min syster och hon svarade. Men då när jag höll på att prata med min syster så ringde han upp igen och frågade om han gjort något större uttag sista tiden. Och det har jag förstått i efterhand att det var att de hade tagit tillbaka pengar vid ett par tillfällen. Och när jag pratade med min syster så sa hon, ring Nordea. Och då blev jag lite, jag fick i alla fall fram numret till spärrservicen. Och då sa hon där att det pågår uttag på bankomat. Och då spärrade jag kortet. Men då hade det dragits 15 000. Nej. Jag kände mig helt skakig där. Mm. Nej men det var bra. Jag tror inte jag har några fler frågor faktiskt. Nej. Då tar jag här för... Tack. Jag ställer samma fråga till dig Marianne. Du berättar här nu avslutningsvis att du kände dig skakig. Kan du utveckla lite närmare om hur hela den här situationen har påverkat dig? Och hur det kändes efter det här? Ja, det kändes väldigt obehagligt. Att en främmande person, jag lämnar ut dörrkoden till huset alltså jag bor i. Och, så jag fick ju be ordföranden om att byta kod. Ja, jag förstår. Jag har varit påverkad ja. Och varit ängslig av den anledningen. Mm.
Jag förstår. Så det blev alltså totalt 15 000 kronor som du blev av med? Ja, och Nordea har gett mig 3 000 tillbaka och sagt att de har en avgift på 12 000 själv som man får stå för själv. Så jag får inte tillbaka mer. Att de bara betalar tillbaka upp till 12 000, eller? Ja. Mm. Nej. Nej, jag menar... De betalar 12 000 får man stå för själv. Ja. Så bara. Sen är det 3 000 som du har fått tillbaka. Ja. Och det är bara det beloppet som du har fått tillbaka? Ja. Och du kommer alltså inte få tillbaka något ytterligare belopp från banken? Nej. Ja, inga fler frågor, tack. Om man försvarar någon så får man en fråga. Nej, tack. Tack. Tack, då är förhållet slut. Carl Mikaelsson, vill du att åklagaren ställer frågor eller vill du berätta någonting själv först? Nej, tack för ordet. Jag kan berätta själv. Först och främst vill jag djupt beklaga. Ska vi se till att inspelningen har börjat? Absolut. Då är det förhör med Carl Mikaelsson. Varsågod. Tack så mycket. Först och främst vill jag djupt beklaga det som inträffat. Jag förstår att det måste ha varit en jobbig situation att befinna sig i. Och det är någonting som är otroligt tråkigt givetvis. Men jag har inte någon uppfattning eller någon aning om det här bedrägeriet i fråga som har inträffat. Men för att egentligen börja från början och förklara hur det kan ha blivit på det här viset så behöver jag dra tillbaka tiden någon månad innan det första tillfället. Den 14 augusti, alltså en månad ungefär innan det. Då jag fick kontakt med en försäljare utav cannabis i Stockholmsområdet som jag vid ett antal tillfällen då mötte upp och helt enkelt handlade cannabis av. När det hade gått några tillfällen så var den här personen ganska påtryckande och ville att jag skulle hämta lite mer cannabis än vad jag var bekväm med. Jag hämtade egentligen bara mindre mängder, så som 40-50 gram för att kunna röka så mycket jag ville själv men också sälja mindre mängder för att finansiera mitt egna rökande under den här tiden. Men det var ingenting jag ville göra och skala upp den här försäljningen. Sedan kom en fråga efter några gånger om jag kunde hjälpa han med någonting. Varpå han förklarade det med att det fanns ett företag den här personen hade i sitt namn. Jag fick se lite på hans telefon om det här företaget samt att han satt i styrelsen och att det såg ut som det skulle. Enligt honom själv var det ungefär 100 000 kronor på det här företagets konto då, som han behövde få ut i kontanter. Varpå det skulle skötas genom att pengar skulle skickas ut till olika personers bankomatkort för att sedan då tas ut i bankomat. Jag tyckte att det var lite märkligt just eftersom att det skulle vara kontanter som skulle tas ut. Det är inte någonting man använder sig så ofta utav längre. Men i och med att verksamheten och så såg ut att vara som det skulle och att han förklarade det var förtroendeingivande också, att det var helt lagriktigt riktigt på så sätt, så tänkte jag väl att det kan ju inte vara någon större fara. Jag hade i alla fall aldrig kunnat befara att det handlade om något bedrägeri överhuvudtaget, utan då som max kanske att pengar skulle tas ut utan att det skulle betalas någon skatt eller vad det skulle vara då, helt enkelt. Efter lite om och men i alla fall så sa jag väl att jag kunde hjälpa han med den här uppgiften, och det gick ett antal dagar varpå jag skulle få mer information. Ett samtal kom från personen i fråga, uppdragsgivaren, cannabisförsäljaren alltså. Jag fick en plats jag skulle ta mig till och det skulle finnas två kort där som jag skulle hämta. Jag fick omtalat för mig på telefon koderna till korten och hur mycket jag skulle ta ut då i bankomaten. Det var endast vid ett av de här tillfällena vill jag påpeka också. Och det var någonting han sa till mig tydligt, att jag skulle inte egentligen möta någon, utan korten skulle vara droppade på olika platser i Stockholmsområdet. Jag skulle helt enkelt få informationen väldigt nära inpå när sakerna skulle ske.
Och det var bara vid ett fall där, precis som vi talade om, mitt försvar talade om tidigare, när jag mötte upp Roger, eller när Roger stod dit jag fick veta att kortet skulle vara då. Jag förstod inte riktigt frågan, och jag vill också säga det nu att jag tror att Roger sa någonting om ska det stansas eller taggas eller något ord som jag inte riktigt begrep. Men jag sa i alla fall att jag skulle ta med mig kortet till bankomaten, och jag skyndade mig helt enkelt därifrån ganska mycket då min uppgift bara skulle vara att hämta kortet. Och han sa det att gör det så fort som möjligt och ta det till bankomaten helt enkelt. Vid alla de här tillfällena så fick jag såklart veta till mig att det här var ju pengar som hade skickats till personernas kort. Hade jag vetat att vederbörande kortägare själva skulle ta en ekonomisk skada utav det här handlandet, så är det självklart ingenting som jag hade någonsin gått med på, hur pressad jag än hade känt mig av andra anledningar av vem den här personen var och liknande. Jag vill också lägga till det att jag har handlat helt själv i det här. Det är endast jag och personen som har gett mig uppdraget som visste att jag skulle hämta kort och ta ut pengar. Ingen jag känner eller av mina kompisar har vetat om att jag haft de här uppgifterna. Det mina vänner har vetat under den här perioden och så, det är att jag relativt ofta handlar cannabis. Jag relativt ofta också säljer cannabis i mindre mängder runt om i Stockholmsområdet till olika kunder då. I alla fall när det hade skett det då, de här tillfällena, så var det ju någonstans upp i omkring 100 000, och jag mötte också upp den här personen vid två olika tillfällen i närheten av handelsområdet då han kom i taxi, varpå jag fick lämna de här kontanterna till honom som skulle återinvesteras i verksamheten, eller hur det var nu han sa att det skulle bli av dem. Min ekonomiska vinning sammanlagt för de här olika fem tillfällena uppgick till 3 500 kronor. Och så här i efterhand så är det ju någonting jag absolut ångrar väldigt mycket. Och som jag sa är det djupt beklagligt det som har inträffat målsägandena. Och det jag har läst i förhör och det jag får höra nu i rätten gör mig såklart väldigt upprörd. Så att säga. Och jag förstår att det inte kan ha varit roligt. Jag hoppas också, som jag sa, det är djupt beklagligt, och jag hoppas att när målsäganden får sin ekonomiska ersättning för det här, att det är någonting som alla kan lägga sig bakom sig och inte låta påverka sitt liv eller präglas av i efterhand. Att det ska helt enkelt vara löst på det sättet då. Sen kan jag också nämna det här, precis som det anteckningsblocket som har skickats eller som har funnits med i förundersökningen, att det är mitt anteckningsblock. Jag brukade använda det för att anteckna egentligen vardagliga saker. Men jag har under den här tidsperioden fått klara instruktioner vid vissa tillfällen om att jag skulle skriva ner saker. I vissa tillfällen har det blivit fråga om att återkomma till de sakerna. Då har han frågat, det där du skrev ner, så att säga, vad var det? Kan du läsa upp det? Men vid de allra flesta tillfällena så är det ingenting som har blivit någon fortsatt sak av, så att säga. Utan det har bara glömts bort. Och jag hade i ärlighetens namn glömt bort att jag hade antecknats där också, så att säga. Jag förstod inte riktigt innebörden av anteckningarna, utan det var någonting jag bara antecknade för att jag fick den uppgiften till mig, så att säga. Efter de här händelserna i alla fall så tyckte jag det var nog. Som jag sa var det inte någon speciellt stor ekonomisk vinning för min del, och jag egentligen hade ju bara kontakt med den här personen för att jag ville handla cannabis utav han. Och precis som det framgår också i utredningen så är det ju ingenting som har inträffat ungefär de 10 sista dagarna innan polisen då grep mig för det här brottet. Och då var jag själv lika förvånad utav vad det rörde sig om, så att säga. För det var ingenting jag kunde misstänka överhuvudtaget. Och det var nog allt för nu, och jag kan ta frågor. Tack. Åklagaren. Ja, du... Det säger jag emot dig.
Vill du svara på frågor om fråga så här? Känner du Castriotto som sitter med tilltalad? Vi känner varandra, ja. Och du hade känt hans bror? Ja. Ja, okej. Okay. Vill du, kan du svara på frågan hur du kom till de här olika platserna där de här korten skulle hämtas upp? Ja, jag kom till närheten av platserna och sen så fick jag gå den sista biten. Som jag sa hade jag fått information om vart korten skulle ligga. Jag hade också fått information vid vissa av tillfällena att korten var avklippta och att jag skulle då tejpa ihop dem. Och anledningen att de var avklippta var för att jag skulle slänga dem efteråt. Personen ville inte ha tillbaka sina kort helt enkelt. Nej, okej. Okay. Men på vilket sätt åkte du bil då till platsen och sen gick sista biten? Jag får hänvisa till utredningen. Okej. Okay. Och om du åkte bil, vilken bil var det i så fall? Då får jag också hänvisa till utredningen. Som jag sa, jag handlat själv i det här. Och egentligen var det bara jag och den uppdragsgivaren. Jag vet ju inte om fler på hans... I hans... Ja, folk som han gjorde det här med visste om vem jag var. Men det var bara han och jag som visste att jag skulle hämta de här korten. Och att jag skulle till bankomaterna. Okej. Okay. Okay. Så du vill inte svara på vem som eventuellt har skjutsat dig till de här platserna då? Nej, som jag sa så har jag agerat själv på uppdrag av uppdragsgivaren i fallet. Ja, okej. Okay. Och du misstänkte inte att det var något... illegalt med det här då? Nej, men som jag sa så att det skulle tas ut i kontanter var ju en varningsflagg på ett sätt. Men det finns ju många andra. Jag kunde ju inte tro att det var något sånt här grovt brott det handlade om. Nej, okej. Okay. Och inte som jag fick förklarat heller till mig att pengarna redan fanns på ett konto. Som jag sa fick jag också se. Han visade på sin telefon och mycket riktigt satt han i styrelsen för det här bolaget. Så att det var ganska förtroendeingivande. Och vad han heter, det vill du inte berätta förstås? Nej, tyvärr så vill jag inte gå in på vad han heter och inte heller företaget. För på så sätt så går det ju att härleda till honom. Ja, men det gör ju också att det är helt omöjligt att fastställa om den här historien är sann överhuvudtaget. Men sak samma, är det du som har gjort de här anteckningarna i den här anteckningsboken? Jag har fått uppgift att ta de anteckningarna, svarar jag. Ja, okej, det är du som har skrivit ner de här sakerna? Ja. Ja. Okej. Och då om man tittar till exempel på... ja, det finns ju en mängd saker här, men du har bara skrivit ner saker som du inte vet vad det betyder då. Tony Frisk, skriv Tony Frisk. Ja, då skriver du Tony Frisk då. Nej, men det var väl att liksom att hälsa från den här personen om du träffar någon, tror jag, så har vi något tillfälle. Något annat tillfälle var det något annat. Och det är väl bara vid ett par, tre tillfällen jag fått i uppgift att föra de här anteckningarna. Ja. Men okej, okay. Man kan ju se ett exempel på sidan 285 i förhandsprotokollet så står det ju Eva Stina Svärd och personnummer och så vidare. Lennart Andersson, Tony Frisk. Och också precis den koden står ju antecknad där som hon i förhör och polisförhör har sagt att hon fick skriva ner. Då. Som hon också skrev ner så att säga. Och det är referensnummer som... Ja, referensnummer. Mm. Och sen finns det ju en hörna på den sidan som är bortdriven där. Vad stod det på den delen? Men jag tror för att jag fick ju över telefon när jag skulle möta det som i min... Enligt mina uppgifter jag hade fått skulle vara folk som var med på att ta emot pengar till sitt kort. Så fick jag också veta koden till kortet. Och det var ju någonting som gjorde att... Jag också trodde på att det här var personer som var med på att pengar skulle gå till deras kort. Så det kan vara så att du har skrivit ner PIN-kod och sen... Ja, och rivit ut för att jag skulle ta mig till platsen. Och det är det man kan se ibland att du har i handen då på de här bilderna, eller? Mycket möjligt. Eller möjligtvis att jag har antecknat vart jag skulle och haft det i handen. Mm, okej. Okay. Ja. Mm. Och så... Okej. Okay. Och varför har du maskerat dig då när du går fram till bankomaterna? Nej, men som jag sa, jag anade ju något slags oråd för att pengarna skulle ut i kontanter. Och det är ändå i en miljö som jag fick det här uppdraget där det är mindre lagliga verksamheter som pågår. Men som jag förklarade, pengarna skulle finnas redan på ett konto i hans ägo. Och jag
kunde väl anta att det kanske rörde sig om något slags skattebrott, att pengarna skulle ut utan att betala skatt, eller att pengarna skulle ut i kontanter för att, ja, inte kunna spåras någonstans. Men att det skulle vara tal om något bedrägeri, det var ju ingenting som jag någonsin tänkte. Och för enligt vad jag har trott om sådana saker och bedrägerier, så brukar det handla om mycket stora belopp om det ska vara värt att begå sådana grova brott. Men det är ingenting som jag någonsin hållit på med. Så jag kunde väl tänka mig att det kunde vara något skattefiffel eller någon penningverksamhet som inte var helt 100% legitim. Men det är ju inte heller grova brott i sig. Och... Några fler frågor? Ja, jag tänkte fråga lite det här som du nu berättar, hela den här historien. Ja. När kom du på den, så att säga? För du har ju blivit förhörd av polisen och inte sagt ett ord om detta. Nej, men som jag sa, eftersom att anklagelserna har varit så pass grova och det inte är någonting som jag alls haft någon aning om, så har jag varit försiktig att uttala mig överhuvudtaget, för att jag vet ju inte, så att säga, jag har ju också blivit förd bakom ljuset här. Alltså. Och det är svårt för mig att förklara det när man är i en utsatt situation. Okej. Men vänta ett tag, var det där... Tingsrätten har inte tittat. Nej, jag vet, men... De här uppgifterna har inte sagts... Jag kan fråga honom nu. Har du sagt någonting om det här med det här uppdraget du har fått och att... Ja, har du sagt någonting om det i det polisförhör som hållits med dig? Alltså, jag har varit lite inne på att jag har rökt mycket cannabis och att jag har köpt cannabis. Och det är egentligen så det här har uppstått. Jo, men har du sagt någonting i förhören om det här som du berättar nu? I förhöret. Det finns ju bara ett förhör med dig. Nej, för att jag från början när jag fick anklagelsen av grovt bedrägeri kunde jag inte riktigt förstå vad det handlade om. För att jag har inte vetat att jag har haft koll på mig under den här tiden. Nej, det förstår jag att du inte har haft koll på. Då hade du inte hållit på så här. Men det finns ju ett förhör med dig som är utskrivet här på... Det börjar på sidan 332 och slutar på sidan 363. Det är över 30 sidor långt då. Där man går igenom de händelserna i detalj... Jag tror att åklagaren har klargjort sin poäng. Eftersom han slingar sig som han gör, så tänker jag fortsätta. Jag vill inte ha några kommentarer från försvaret när åklagaren ställer frågor. Ursäkta. Och vice versa. Är det förstått? Tack. Jag säger att du förstod inte vad det handlar om. Det vill jag väl peka på. Att det här förhöret är ett långt förhör där man har gått igenom de här händelserna i detalj. Och man har till exempel pratat om den här händelsen när du träffade Roger. Som du nu berättar att du medger att du har träffat, så säger man till exempel om det då på sidan 354 längst ner. Att man läser innantill då i några PM. Carl observerades att han blivit avsläppt, samtalade med en äldre man utanför järnåldersringen 541. Några kommentarer. Vad då samtalade med en äldre man? Vad då, säger du då? De säger att de ser dig har blivit avsläppt och att du samtalar med en äldre man. Varför pratar du med en äldre man vid järnåldersringen 541? Det är inget jag kommer ihåg, säger du då till exempel. Alltså alla namn, om jag får uttrycka mig så, alltså målsäganden är inte någon. Nej, men det är inte min poäng att du skulle kunna känna igen målsägandens namn. Det har jag aldrig påstått. Men de pratar här om att du har varit på järnåldersringen 541. De har ju dessförinnan gått igenom vad det är för datum och vad som har hänt innan dess. Men det är väl riktigt att du har i förhör sagt att du vet ingenting om de här händelserna? Nej, för att jag har inte kopplat det till något grovt bedrägeri och därför har jag inte velat uttala mig. För det har ju varit något helt annat i mitt huvud. Men varför sa du inte då när polisen började prata om det här och delade misstanke om de här brotten att ja, men det här är ju, jag har jag gjort, men det har inte, jag har inte fattat att det var något... Alltså, det har varit svårt för mig att komma ihåg utskrivna adresser som jag bara varit på en gång i mitt liv, och då har det känts... Jag vet ju inte vad det är jag uppger som inte, så att säga, redan man visste om då. Okej. Och sen var det mer jag skulle peka på. Det var något mer här. Man pratade till exempel om en händelse den 28 på sidan 358. Att du ska ha varit i Åbylundsvägen. Och observerades Västerhaninges centrum. Och att du då går fram till en brunn och verkar slänga någonting där. Nej, säger du då. Och så tittar man på en spaningsfilm från den här händelsen. Här är bilen, här kommer personen iklädd grön regnjacka. Är det du? Jag vet inte.
Du vet inte? Nej, det ser inte ut så. Jag kan inte se om det är jag. Äger du några sådana kläder? Nej. Och sen så går man vidare till nästa bild då. Ska vi se. Ja. Det är bara ett exempel liksom. Och man pratar om... ja. Det är som sagt ganska långt för. Men okej. Okay. Ska det vara något mer jag skulle fråga om? Nej, jag tror jag stannar där. Är det något från Mozart Hapfo? Nej, inga frågor. Tack. Försvaret, frågor? Ja, tack. Carl, under den här tiden, jag tycker du ska berätta för rätten lite mer om ditt tillstånd. Hur du levde ditt liv. Mm. När jag vaknade på morgnarna, om man ska kalla det morgnar snarare, tidig förmiddag eller sen förmiddag, och började varje dag med att röka cannabis-cigaretter. Och det gjorde jag med några timmars uppehåll som max mellan varje cannabis-cigarett. Och det gjorde jag varje dag från morgon till kväll under den här perioden och även en tid innan också. När började det liksom? Det skenade nog iväg under sommaren där, under juli skulle jag säga. Dessförinnan så kunde det hända att jag rökte, men det var inte på en daglig basis på det sättet. Hur mycket rökte du om dem ungefär? Det kunde dra iväg jättemycket, men varje dag skulle jag säga att jag rökte åtminstone 4 gram. Sen vissa dagar har jag säkert dragit iväg att jag har rökt nästan dubbelt så mycket också. Men det har väl berott lite på den dag, hur mitt mående varit den dagen, så att säga. Mm. Hade du någon legal inkomstkälla under den här tiden? Nej, det hade jag inte. Så att det var ju alltid ett uppdrag för mig att lösa ekonomin för att få det gå ihop med mitt rökande. Jag har också nämnt det förhör att jag under den här tiden gjorde en del jobb som jag fick betalt för svart, så att säga. Speciellt inom att jag målade lite och även byggde. Men jag hade ingen deklarerad inkomst under den här tiden, nej. Fick du köpa cannabis för ett bra pris av den här kranen? Ja, men jag köpte varje gång egentligen 40-50 gram. Och det kostade runt 2000 kronor för att jag köpte lite mer. Det är inte hållbart att köpa 5 gram för 500 när man röker en sån mängd på en dag. Var din relation med den här kranen, var den viktig för dig? Men det skulle jag väl ändå säga. Såklart hade jag ju kunnat vänt mig till någon annan, men det är ju alltid så att man behöver tänka efter lite vem det är man vänder sig till. Och jag var väl bekväm med att kunna åka ut till han och få ett hyfsat pris och kunna hämta av han på en ganska regelbunden basis. Hur är man när man röker mellan 4-5 gram cannabis varje dag? Är man klar i skallen? Nej, alltså det skulle jag väl inte påstå. Man är ju väldigt, väldigt seg i bollen, om man säger så. Sen är det ju såklart upp och ner också. Det är inte så att man är helt hjärndöd hela tiden. Men det går ganska sakta att tänka igenom saker och man blir avtrubbad också. Jag har ju märkt nu när jag suttit i häktet och varit helt nykter att man resonerar ju och tänker ju väldigt orationellt när man är påverkad av droger nästan 24 timmar om dygnet. Tack, då har inga fler frågor. Har advokat Dahlman någon fråga? Jag har inga frågor, tack. Tack, för ett slut. Eller ska åklagaren ställa frågan? Det kvittar. Oj. Okay. Det kvittar för mig. Så. Ja, men då... ni får välja. Ställer in kameran. Då är det förhör med Giorgio Castriotto. Varsågod åklagaren och fråga så kanske vi kan gå rakt på sak. Vill du... Ska jag börja eller? Nej, man kan fråga lite först om den här bilen då. Ja. Den som står som ägare till den, nu ska jag inte säga namnet här, men är det din flickvän? Det stämmer.
Och hur länge har hon ägt den bilen, vet du det? Jag tror det är... Jag vet inte exakt när jag köpte bilen, men jag skulle misstänka det omkring de här månaderna i juli, augusti. I somras? Ja, men det kan vi se faktiskt på transportstyrelsen. Men någon gång i somras då alltså? Ja. Okej. Okay. Och är det egentligen din bil, men det är hon som står på den? Ja, precis. Det är egentligen min bil, men det är hon som står. Är du som har betalt den? Alltså? Ja, det är jag som har betalt. Och varför införskaffades bilen? Bilen har införskaffats just för att jag ska starta företaget Superrent. Det var det som din försvar visade lite skärmbilder på? Ja, precis. Vad sa du, möbeltvätt eller? Ja, det är möbeltvätt, så man kemtvättar. Det är soffor, sängar, fåtöljer och mattor. Ja, okej. Okay. Och vad skulle bilen användas till i den firman så att säga? Att ta sig till jobben och tillbaka. Okej, okay. Till kundernas, alltså hämta upp möbler hos kunder och sådär då eller? Nej, att man utför arbetet hos kunden. Aha, så okay. Att kunden inte behöver besvära sig med att lämna in sin matta någonstans. Utan... Man gör det hemma hos dem, okej. Okay. Ja, precis. Ja, okej. Okay. Men, okej. Okay. Och den här firman, finns det någon företag eller det? Det är jag som har en enskild firma registrerad på mitt personnummer. En enskild firma, okay. Ja. Finns det några lokaler införskaffade eller? Nej, inga lokaler än. I början så fanns det inte jättemycket ekonomi för att kunna hyra en lokal. Så planen var att göra det med tiden. Ja, okej. Och har du haft någon annan sysselsättning här i sommars? Eller något jobb eller annan sysselsättning? Jag har kört lätt lastbil och som bud alltså. Har jag kört alkohol till restauranger. Sen efter min brors bortgång så fick jag ta ansvar för hans biltvätt. Den 10 juli, 11 juli var jag där exakt. På Vanadisvägen 2. En biltvätt på Vanadisvägen, okej. Okay. Så du har varit där och jobbat en del då? Ja. Och jag förstår. Ja. Jag vet inte om du vill svara, men känner du Carl Mikkelsson? Ja, jag vet att det är min brors vän. Och jag har träffat han förut, men korta stunder då. Att man har hälsat. Okej. Okay. Det är din brors vän egentligen då? Ja. Så han är 7 år yngre än dig då? Stämmer. Var din bror jämnårig med Carl? Eller? Nej. Nej, okej. Okay. Men, okej. Okay. Och har du umgåtts med Carl här i somras? Ja, det har jag gjort. Bara ni två eller fler samtidigt? Eller har det varit bara ni två också någon gång? Oftast vi två, men vi har träffat andra människor. Det stämmer. Mm. Okej, okay. Och är det något särskilt ni har gjort när ni varit tillsammans? Vi har rökt cannabis tillsammans. Har vi gjort. Mm. Okej. Okay. Och var bodde du någonstans i somras? Du kanske inte ska säga det, jag har skyddat personuppgifter, men jag vet inte. Ja, men det är okej, för jag kommer ändå flytta från adressen. Så det är Mårdvägen 6 på Handen. Mårdvägen, okej. Okay. Med Å. Ja. Handen, okej. Okay. Ja. Mm. Det finns ju någon adress här som polisen har sett dig och bilen på, och Carl också. Runstensvägen. 34. Ja. Ja, det stämmer. Vet du vad det är för adress då? Jag har inte sett Carl att han bor på den adressen. Carl har sovit hemma hos mig de gångerna han har varit i Handen, vad jag vet. Och då har han sagt att han ska möta någon där. Så jag har bara kört till den platsen. Och därefter har vi gått hem till mig och suttit och rökt på. Är det gångavstånd från Runstensvägen till? Väldigt nära. Stenkast. Okej. Okay. Så du, okej. Okay. Det är Carl som har bett om att bli skjutsad dit? Precis. Är det någon sorts lokal där eller? Jag vet inte riktigt. Ni verkar ju gå in. Jag tror det är ett boende där faktiskt. Ni verkar gå in någonstans där. Nej, jag har inte gått in någonstans. Jag har stått utanför som du syns på bilderna där. Och, men jag skulle inte säga att det är en lokal. Jag misstänker att det är ett boende där. För jag har sett massa människor röra sig där. Mm, och bilar, okay, som står parkerade. Och du har inte gått in där då? Nej. Okej. Okay. Ja. Och... är det du som är på de här filmerna i de fall som jag har sagt att det är du på filmerna? Vilka filmer refererar du? Jag har visat en massa filmer, jag har visat bilder, har jag visat där jag ibland säger att här har vi George. Exempelvis när jag står där utanför 34. Ja, det är jag som står där vid 34.
Ja, och någon gång ser man det, har jag sagt att det är du som kliver in i bilen med någon sån här orange nyckel. Det är mitt nyckelband. Det stämmer, det är helt rätt alltså. Och någon gång så ser man någon som lutar sig ut ur bilen och gör någonting. Man ser inte vad personen gör, men det är någon som lutar sig ut ur bilen. Ja, det är jag som gör det. Och vi kommer komma till det när jag får berätta min del. Och någon gång så står det något om Ica och du kommer joggande till bilen och det finns några bilder på det också. Tungelsta. Mycket, mycket möjligt. Nu minns jag inte, förlåt. Okay. Men jag kan kolla i fuppen. Okej. Okay. Men det är väl ingen annan, som, eller någon annan som har haft tillgång till den här bilen under sommaren, eller har du lånat ut den? Jag har lånat ut den till en person. Men det var väldigt kort. Och han lånade den bara över dagen sen. Så. Okay. Men bilen kom helt tillbaka och det var ingenting fel på den. Den var inte skadad eller någonting. Och jag märkte ingenting konstigt. Hur många sittplatser finns det i bilen? Det är enbart två platser, två sittplatser. Och sen ett lastutrymme då? Eller? Exakt. Mm. Okay. Ja, det finns ju en mängd spaningsiakttagelser förutom de här bilderna då. Jag har ju läst upp samtliga. Jag vet inte, men något du känner igen eller vill kommentera? Alltså man får ju intrycket när man läser det här att, du skjutsar omkring Carl då när han åker omkring och hämtar de här korten och till bankomat och sådär. Har du någon kommentar? Ja, jag har en kommentar till det. Och det har varit att jag har haft mina misstankar om att narkotikaförsäljning har skett. Så det har jag haft mina misstankar om. Men aldrig någon som vet att de bedrägeribrott som har skett. Okej. Okay. Mm. För jag har ju sett också hash och cannabis. Jag har ju sett det med mina ögon. Så det är därför jag har misstänkt att det har varit försäljning. Och just det, det har varit liksom olika stopp på olika platser, så har det känts som att det har varit försäljning som har skett. Precis som Kalle uppgav. Mm. Okej. Okay. Okej. Okay. Men är det bara någon slutsats? Har inte Kalle sagt någonting om vad han åker omkring och gör då? Jo, han har sagt att han ska sälja cannabis. Han ska sälja cannabis? Ja. Okej. Okay. Jag förstår. Och så har du fortsatt honom då till olika platser så här? Det stämmer. Och väntat. Och sen kommer han tillbaka till bilen och då kör ni iväg? Ja. Mm. Och har du sett om han har träffat någon i de tillfällen som han har blivit avsläppt i bostadsområden så att säga? Jag har sett en person en gång på Runstensvägen 34. Men han var lång och han hade tatueringar på händerna. Men om vi bortser från Runstensvägen 34, då, andra ställen som du har släppt av honom på, har du sett om han har träffat någon? Nej, tyvärr inte. Jag har då suttit i bilen hela tiden och inte lämnat bilen. Förutom den gången som jag hade böjt ner mig mot marken. Så jag kommer förklara sen varför jag också gjorde det. Mm. Vi kan ta det redan nu då. Absolut. Det som hände då är att jag böjde mig ner för marken för att jag hade tappat ut en citadontablett från bilen. Så jag böjde mig ner mot marken. Men om vi då kollar här på, ska vi se. Kan vi jämföra på sidan 148, 157, 179 och 182 så ser man att jag böjde ner mig på en plats där det inte fanns en brunn. Så kan ni även notera hur nära trottoarkanten jag böjer mig på nedre bild sida 150. Sen byter ni till sida 182 där man ser ett gods ska skopas upp. Notera att brunnen är minst 4 meter från trottoarkanten. Så jag har alltså böjt mig ner mot en mark där det inte fanns någon brunn. Mm. Och det var att jag böjde mig ner för att jag hade tappat den här tabletten ut från rutan. Okay. Och då ser man också att i förundersökningen så står det att polisen säger att jag nyper till fingrarna. Och det man gör när man plockar upp en tablett, då måste man nypa till fingrarna för de är så små. Så. Mm. Ja, okej. Okay. Har du lagt märke till att Carl har så att säga maskerat sig vid något tillfälle, klätt och liksom haft massa regnkläder på sig fast det är soligt ute och sådär? Jag har märkt att han har haft en covidmask, men min tanke har då varit att på grund av covid så har han den på sig.
Så jag har inte riktigt förstått det. Varför han har haft den där masken. Nej, munskydd. Men i övrigt då, han har ju... Ja, han har ju kläder på sig som kanske inte stämmer överens med väderleken och sådär. Det är något att tänka på. Och det verkar som att han byter om, så att säga, i anslutning till bilen. Jag vet att Carl har en hotbild mot sig. Och att han har haft kanske en jacka eller en luva på sig kan vara också för att han gömmer sig. För jag vet att han fruktar för sitt liv och att han är väldigt försiktig med att synas. Mm. Mm, och den här anteckningsboken, är det något som du har sett någon gång? Jag har aldrig någonsin sett den boken. Du har inte sett? Okej. Okej, och sen var det lite kläder i beslag. Man får intrycket att ni har liksom använt varandras kläder lite eller så. Kan det stämma? Ja, det kan stämma. Till exempel som när jag kom med de skorna. De låg, ska vi säga, jag har noterat specifikt vad som hände den dagen. Ska vi se. Bara vänta en sekund. Ja. De låg vid ytterdörren alltså. Och jag tog på mig fel skor. Var mycket påverkad och märkte att mina fötter gjorde ont förrän när jag hade åkt en bit. Jag har storlek 44 i skor och inte 42. Och då visste jag inte vem de tillhörde. Mina lilla tofflor låg precis bredvid. Men jag skulle åka elsparkcykel, så det kändes inte passande att åka en elsparkcykel med tofflor. För jag hade kunnat ramla, tänkte jag. Och jag trodde det var mina vita Jordans som jag har. Så det är väldigt liknande skor jag har hemma. Okej, så att både Carl hemma hos dig då hade sina skor där då? Ja. Okej. Okej, du har aldrig märkt när han har kommit tillbaks att du har inte tänkt på att du har skjutsat honom kanske först till något bostadsområde och sen till något centrum och att han, om han har haft pengar på sig när han har kommit in i bilen efter det då? Jag har aldrig sett att Carl har pengar, om det inte har varit små pengar, några få hundra lappar. Mm. Och sen anledningen till varför vi har stannat på olika platser är just för att jag tänkte försäljning sker oftast på olika platser ifall man säljer cannabis. Mm. Och därför liksom fall det mig naturligt i mina tankar att om man stannar på olika destinationer så måste det väl vara att man säljer till olika personer på olika platser. Mm. Tänkte jag. Förstår. Ja. Och Kalle har inte sagt till dig någonting om att han har hämtat, att han har fått i uppgift att hämta kort och som han själv påstår. Den historien han har dragit för oss, så att säga. Den har han inte dragit för dig då? Nej, jag har inte vetat någonting om det. Nej, okej. Men har han sagt istället då att han skulle sälja knark, eller bara något som du har trott att det var det som var syftet, så att säga? Ja, han har inte sagt varje gång att han ska sälja knark, utan han har bett om skjuts och då har sagt absolut. Så har vi åkt till olika platser och då har han ju sålt. Och sen fåtal gånger har han sagt att han ska sälja. Mm. Mm, okej. Men jag vet att det har funnits liksom hash i bilen. Jag har sett att det finns både hash och cannabis har jag sett i bilen. Mm. Okej. Okay. Och du då? Har du berättat så här för polisen? Som du säger nu då? I det polisför som finns med dig? Jag behöver notera att när jag kom in så var jag väldigt högt påverkad. Och jag nämnde det här för dem. Även ett pissprov, ett urinprov hade tagits på mig. Precis när jag kom in, som också visar att jag var väldigt högt påverkad. Och så har jag pratat med tidigare åklagare att jag behöver göra ett nytt förhör, men det hände aldrig. Okej. Ska vi se, jag har inte exakt koll på när du greps, men det första förhöret, det delgivningsförhöret, det hölls ju den 11 september klockan 12.45. Så jag antar att du greps den 11 september då? Det stämmer.
Och sen finns det ett, så att säga, ett förhör med dig, längre förhör. Det finns bara ett förhör med dig, förutom det första där du bara förnekar brott. Du hölls den 12 september klockan 15.23 pågades där. Du höll på i drygt en timme. Så kan det stämma att du hördes dagen efter du greps? Jag minns inte riktigt. Det står så i alla fall, och det kan, jag tror inte att det är fel. Men jag har inte varit inblandad. Men det var dagen efter då, men du var fortfarande påverkad? Eller? Ja, jag var fortfarande påverkad. Och jag minns att jag togs hit den 11 september. Vad jag minns är att det var ganska tidigt på dagen. Det var inte så sent. Klockan kan ha varit runt lunchtid när jag blev gripen. Mm. Ja, okej. Okay. Och då har du fått fråga om den här bilen till exempel, och då har du sagt att det är din, att den står skriven på din flickvän. Det finns då på sidan 375 i det här förhöret. Jag ska bara se om det kan stämma att du har sagt så då. Det stämmer inte med vad du säger idag. För de ber dig då på sidan 375 att berätta om den här bilen. Är det din bil? Får du frågan högst upp där? Nej, säger du då. Står den på mig? Nej, säger polisen. Är det min då? Nej, säger polisen. Nej. Vem säger skåpbilen då? Den står skriven på min flickvän. Varför äger hon en skåpbil? Jag vet inte, står det då att du har sagt. Men det stämmer inte då. Du, som du säger nu, så visste du ju varför den var införskaffad. Och sen ska vi se. Ska vi se. Vad särskilt jag tänkte på här. Just det. På sidan 378. Så är man inne på lite spaningsfilmer då från den 14 augusti. Och då frågar man då lite, här ser man bilen står. Är det här vita skåpbilen? Ja, det är det, säger du då. Och så säger du att det där ser inte ut som Karl, alltså. Det tycker inte jag, absolut inte. Nej, den här mannen då, vem är det? Det vet jag inte. Säg det du. Vem är det, säger du då? Polisen säger att det är du, att de har identifierat att den här mannen är. Tycker du att det ser ut som jag? Tycker du att det här ser ut som jag? Försvaras, säger då, de ska inte göra några ställningstaganden. Tycker du att det här ser ut som jag? Helt ärligt, handen på hjärtat, ser det här ut som jag? Och då säger polisen, vi frågar dig. Och du säger att det här inte är du. Nej, jag säger ju att det inte är jag. Och om det inte är du, vem är det då som kör den här bilen? Ja, just det, fan, vi fick ju våra reggplåtar stulna, fick vi. Och det finns faktiskt redovisat att vi har beställt nya, kom jag på. Okej, vad betyder det då? Jag vet inte. Det kan vara att bilen är väldigt lik alltså. För det var ju en vit skåpbil alltså. Men det kan ju vara så att det var en stulen skåpbil också. Så man har satt ditt regnummer på en vit skåpbil. Vi blev av med plåtarna och det har min tjej beställt faktiskt. Så ni kan ju se det alltså. Och jag sa till henne att anmäla dem att någon tagit dem av oss. Du kunde inte köra med bilen för den hade inga plåtar alltså. Den var stillastående ett tag. Men förstår du, du får säga till dem, tycker jag en ledande fråga. Att du vill hävda att det inte är du som, nej, nej, gud, nej, det där är inte jag. Du ser ju mig själv framför dig. Jag sitter här inte ens en meter ifrån dig. Och sen pratar man om att en person har blivit utsatt då för det här brottet. Och blivit Bo Karlsson, telefonbedrägeri. Det är synd om honom, säger du då. Och ja, kan det stämma att du har sagt så när du först fick se de här bilderna då, att det inte var du? Ja, det kan stämma mycket väl. Men jag måste då säga att det var fel gjort av mig eftersom jag var väldigt högt påverkad. Och kan inte ro för vad jag kan ha sagt på det där föret. Och därför vill jag göra rätt för mig och begära om ett nytt för. Så jag kan korrigera det här problemet som har varit. Mm. Okay. Ja, sista grejen bara, längst ner på sidan 380 så får du frågan om den 17 augusti där du får se lite bilder då. Vänta nu, vad så? Längst ner på sidan 380? Ja, där säger du också något som inte stämmer med vad du säger då. De går igenom händelsen den 17 augusti då. Och sen på slutet där så har du någon kommentar till den 17 augusti här. Är det du som kör Karl i den här personbilen? Jag har inget minne av det, att jag har kört Karl någonstans.
Jag kan säga så mycket som att jag är oskyldig. Jag har ingenting med det här att göra. Jag har inte gjort något brott. Ja. Men ja. Okay. Jag vet inte om det stämmer om du har begärt ett nytt förhör. Det kan mycket väl stämma, men jag har ingen uppgift om det. Men det är sant. Jag har begärt om ett nytt förhör. Tre gånger har jag bett om det. Och det har varit åklagarbyte två gånger. Okej. Okay. Ja, men jag stannar där då. Tack. Försvaret, någon fråga? Ja, vi ska se här. Tack så mycket. Georgi, Carl, du har ju varit inne på det här, men Carl har ju berättat här hur hans liv såg ut under den här tiden. Och hur han påverkades av att din bror gick bort. Kan du berätta lite om hur ditt liv såg ut så sett? Hur mådde du? Jag mådde inte så bra alls och jag kände mig väldigt djupt deprimerad under den här perioden. Därpå mitt missbruk jag hade med cannabis. Mm. Och jag var ledsen. Och jag vet inte hur jag ska säga. Liksom, det är svårt att uttrycka mig. Men att man förlorar en familjemedlem tar ganska hårt på en. Hur ofta brukar du cannabis? Jag har brukat cannabis från morgon till kväll. Mm. Dagligen. Mm. Och vi kan ju komma in på det bara lite kort. Det här, de här första förhören som hölls med dig, då var ju du väldigt, jag var ju inte med på de förhören utan det var ju min kollega då. Men då var ju du väldigt, man får intrycket av att du är lite, inte så trevlig som jag har lärt känna dig nu. Utan det var en annan person då. Hade det med droganvändandet att göra? Ja, det stämmer. Det hade med droganvändandet att göra. Och jag kände mig väldigt deprimerad. Och jag var väldigt påverkad under den tiden jag träffade den andra advokaten. Mm. Men så fort det hade gått några dagar och min kropp hade liksom fått ut det här giftet, så blev jag mig själv igen. Och kände att liksom jag vill ordna upp det här och ta ett nytt förhör. Mm. Och korrigera allting. Mm. Jag tror inte jag har några fler frågor till dig, Georgi. Tack. Tack så mycket. Är det något från... Tack. Nej. Tack för förslut. Och jag antar att det är åklagaren som har begärt förhöret. Så lämnar jag ordet till åklagaren. Varsågod. Ja, hej. Kan du berätta då vad... Minns du av den här händelsen? Varför du var på plats och vad var det du hittade där? Jag var på plats i rollen som polis då, som jag jobbar som, och vi skulle genomföra en personell och reell husrannsakan på Runstensvägen. Minns inte numret exakt nu i huvudet. Det är min uppfattning att det var då att vi skulle eftersöka tilltalade Carl och även säkra eventuella bevis då. Okej. Mm. Yes, och berätta då, vad var det du såg på platsen under husrannsakan? Jag går väl in först, eller alternativt som nummer två efter min kollega. Inledningsvis så säkerställer vi att bostaden är tom, vilket den är. Därefter backar vi tillbaks, gör oss redo för att påbörja den reella husrannsakan och söka bevis eller spår. Beslag liknande. Jag sätter på mig plasthandskar, munskydd och så vidare. Och jag går längst in i bostaden för att påbörja att leta i det som är ett sovrum. Och jag börjar i ena hörnet där det står en trådback, vit trådback. Och längst upp i trådbacken, den står alltså bredvid sängen, så är det någon större modell av axelremsväska som jag öppnar. Och då ser jag undersidan, kan man väl säga, på en kulsprutepistol. Och påkallar uppmärksamhet av min kollega.
Vi byter plasthandskar och så vidare igen och så förbereder vi för att säkra vapnet då. Fotar och paketerar i beslagspåsar. Jag lägger väl mest tid under husrannsakan där och vid det beslaget, medan mina kollegor letar på det. Tas fler beslag. Jag vet inte exakt vad som tas i beslag under hela husrannsakan, utan jag har min främsta fokus kring det beslaget av vapnet då, som jag är med och anträffar. Ja, det, ja, det är stort, kan du beskriva? Ja. Skriva då, först du säger att du ser vapen, och vad ser du mera där? Hur ser vapnet ut? Som jag minns det så öppnar jag den här axelremsväskan, och då längst upp i väskan så ligger den här kulsprutepistolen med liksom undersidan vänd upp mot mig. Så jag ser ett pistolgrepp i träfärg och resterande del av vapnet. Sen vill jag minnas att det ligger någon form av vit trasa under. Vapnet ligger överst och sen ligger någon vit trasa, och sen så eventuellt under den då så ligger det, som jag minns, en ljuddämpare och två magasin, om jag inte minns fel, i väskan där. Okej, fanns det ammunition? Ja, som jag minns det så var det väl ammunition i magasinen, men det var ju en 8-9 månader sedan, men så som jag minns det idag så, ja. Okej. Och det här vapnet då, kunde man skjuta med den eller behövde man göra något mera? Om vapnet var funktionsdugligt, eller jag förstår inte frågan kanske? Ja, kunde man ta vapnet och börja använda det, det vill säga skjuta? Ja, alltså vi gjorde ju inte en fullständig undersökning av vapnet där. Det gör ju teknikerna sen då för att se om vapnet är helt funktionsdugligt. Men om jag nu utgår ifrån att själva vapnet, att det inte var något fel på det, så är det ju inte lång tid till skott att föra i ett magasin som ligger i samma väska som vapnet och göra någon form av mekanism eller mantelrörelse. Det är det som krävs för att få vapnet skjutklart i min värld. Mm. Men som sagt, jag kan inte uttala mig om vad, om vapnet var funktionsdugligt i övrigt, det vet jag inte. Ja, det förstår jag. Hur långt ifrån sängen stod det här, den här väskan? Den stod i princip i direkt anslutning till sängen. Man hade kunnat ligga i sängen och nå väskan liggandes, liksom, som jag minns det. Det var en ganska stor säng och den stod lite mer upp mot det hörnet där den trådbacken stod. Okej. Och sista fråga, det är bara om antal magasin. Minns du? För att det som du säger, det var sammanlagt två stycken. Mm. Men var fanns det ena och var fanns det andra? Ja, jag kanske har beskrivit det tydligare i mitt PM, det vet jag inte. Men som jag minns det så ligger båda magasinen i den här axelremsväskan i alla fall, tillsammans med vapnet. Sen om det ena låg ovanpå den här vita trasan eller inte, eller så, det minns jag faktiskt inte. Mm. Med rättens tillåtelse, bara jag åberopar i PM som finns på sidan 10 i förundersökningsprotokollet. Se. Där då står att vapnet hade ett magasin med skarp ammunition i. Det är stycke 3, första meningen. Så vid anträffandet har vapnet ett magasin med skarp ammunition i. Så står det skrivet i ditt PM. Stämmer det då? Mm. Ja, det bör stämma mer precis än det jag minns nu för 9 månader sedan. Men absolut. Yes. Och sen tredje meningen i samma PM. Vapnet ligger längst upp i väskan, under det anträffas en ljuddämpare samt ytterligare ett magasin. Så står det antecknat.
Ja, precis. Så som jag visste så ligger vapnet längst upp i väskan. Sen om det var ett magasin i vapnet eller om det låg bredvid, jag minns tyvärr inte det idag, men har jag skrivit det i PM:et så... ja, jag skrev ju PM:et samma dag i princip. Så att, ja. Ja, tack så mycket. Inga fler frågor. Då ska vi se om försvaren har några frågor. Bara någon snabb fråga. Mm. Var vapnet säkrat på något sätt? Har någon minnesbild? Det har jag ingen minnesbild av. Jag har inte sett den vapentypen innan, så jag vet faktiskt inte ens om det fanns någon säkring på det sättet. Så det vet jag inte. Ja. Tack, inga fler frågor. Då var för ett avslutat. Behöver du ha något